osmakliga flugsmällarman. Din oskickliga golvbrunnsslickare. Din övergästa vedungsbakade pisslotta. Ja, vad vill du, tantsladder Fasia? Förlåt att jag stör dig, men jag har mycket oroliga nyheter. All right, spill the teases. De där osnygga sailor-töntarna har bjudit in till någon form av möte med stadens invånare. Ett möte? Tänk om de är oss på spåren och kommer att avslöja oss för hela staden. Lyssna på mig nu, spegeldamen. Jag har varit med de där tjejerna i flera år som deras bästa vän Lunis. De kanske framstår som blåsta bimbos, men de kan vara extremt glömska och farliga. This will not do. Ta hand om saken, sladdris. Jag har redan en plan. Sailor Moo, vad är det du har i göringen? Alltså, jag har varit så sjukt jävla provocerad. Jag hade akut Egg McMuffin cravings. Tror folk på riktigt att jag tänker köa? Nej. Men när jag går förbi, då säger någon gubbstrut i kö till mig och väntar på min tur. Och jag tänkte, fan, han är gammal och uneducated. Så jag berättade, hallå, jag är Sailor Dryg liksom. Och han bara, och... Samma sak hände mig. Jag var hos tandhygienisten och fick mitt tandkött misshandlat. Sen vill den fascistkossan att jag ska betala. Då sa jag, hörru du och dina plackers hade varit rökta för länge sedan. Om det inte vore tack vare mig, din otacksamma sadistkärring. Är det för mycket begärt om man får bli behandlad med lite respekt efter allt vi har gjort för den här stan? Allt jag gjorde var att följa med de små barnen hem från lekplatsen för att hjälpa dem med sina mattetal. Vi skulle precis ha mys och då kommer deras pappa hem och börjar gorma om att han ska polisanmäla. Så onödigt. Jag blev utskälld när jag kissade i dricksfontänen på bibblan. Fan, brudar, hur blev det så här? Vi är faktiskt superhjältar, vi ska inte behöva följa samhällets regler. Jag förstår att det är jobbigt, men det är jätteviktigt att hålla sin identitet hemlig när man är en superhjälte. Annars kan det vara farligt. Lunis och Artis har rätt. Vi har helt enkelt levt för safe. Nu är det dags att vi låter den här staden få visa lite uppskattning. Vi bjuder in hela staden till ett stort event där vi visar upp allt amazing som vi har gjort. Och sen blir det inga fler anmälningar för sexuellt ofredande! Yay! Känns som om allting är upp och ner. Jag känner att jag inte orkar mer. För någonstans i fantasin finns en annan i mitt liv. Varje gång jag ser dig explodera, det är någonting inom mig. Det räcker att du ler åt mig, så kapitulerar jag. Varje gång jag attraherar står jag bara var med dig. Våran Mumupalooza-fest. Well done, Afris. Den är det. Det var jättelätt på nätet faktiskt. Allt jag behövde göra var uppge en fakturaadress och klicka på boka. Så den borde dimpa ner din postlåda inom 3 arbetsdagar, Sakao. Vadå min postlåda? Jag skulle gärna betalat, men jag är ju faktiskt fattigast av alla här. Du börjar inte prata med mig om fattigdom innan du har ätit upp dina husdjur. Jag äger inte ens en spargris. Försök inte, Usakao. Du fick kalla vårt event för Mumupalooza, så nu får du faktiskt betala lokalen. Om vi hade gått med mitt förslag Ultimate Tutslut så hade jag stått för kostnaden. Och du är ju trots allt vår ledare Sailor Mew herself och har varit det ända sedan den där dagen som ditt liv förändrades för evigt när du blev en hjältinna i sak. Jag minns det som om det var igår. Jag borde väl tagit upp nu, annars får man väl aldrig något vettigt gjort idag. Fuck it. Nu är det riktigt bara yes. Tjena, jag heter Dexter. Ett talande, flytande drakhuvud. Mycket riktigt, och jag kommer med viktig information till dig, Usakautsu. Okej, nu gäller det att hålla huvudet kallt och prata drakiska. Anyway, som sagt, jag är det fantastiska, magiska drakhuvudet Dexter. Jag är din frälsare och gud, och från och med nu så gör du som Dexter säger. För att tjäna mig så behöver du få lite superpowers och krigstålig uniform.
Presentstora! Bling, bling. Med den här broschen som jag själv har skapat så kan du förvandla dig till Sailor Moon och slåss mot ondskans demoner. Även om du aldrig kommer bli lika powerful som jag. Comprende, amigo? Yes! Allt för att känna dig, Dexter! Ursäkta, vad är det som pågår här? Jo, vad är det där för någonting? Det där är bara lösdrivaren Lunis. Hon fyller ingen funktion. Åh, Dexter, jag kunde inte sagt det bättre själv. Sluta vara så snygg! Jag tror Dexter gick från minst till störst i bröststorlek. Det var därför Usakan var först. Ja, var det nog smart tänkt, Rave. För helvete, dum. Vi är här på hemligt spionuppdrag. Lägg ner pensen! Det är Afrika på en snöig dag. Alltså, är det bara jag som inte fattar vad det var vi skulle göra här? Jag gick ändå till sladdertanta efteråt och bad om förtydligande, men hon bara stod där helt tyst. För helvete, döv. Vi ska luska reda på vad de här sejletöntarna har för agenda med den här mystiska sammankallelsen. Sa du något, eller? Nej, vänster, för helvete! Kom igen nu, ni har bara 2 timmar på er, ni har inte ens börjat! Okej. Jag är trött. Ja, men för helvete! Någon har missat leg day. Vad skulle vi ens ha de här lakanen till förresten? Vad kul att du frågar. Jo, jag tänkte att när jag kör mina 36 greatest rave hits så har varje nummer ett unikt tema. Temat när jag kör The Greatest Love of All ska vara regnande lakan. Då ska det regna ner lakan över hela scenen som bildar ett stort magiskt tält typ. Publiken får själv hitta in i tältet och när de kommer in förutom att sjunga så kommer jag stå där och göra breakdance i neonljus och rök. Det kommer bli skithäftigt. Hallå, lägg på ett kol nu. Jag måste börja förbereda poolen för min vattenpooluppvisning. Vad gulligt, Usakan tror att hon får vara med. Sätt på ett kaul i då, stå inte bara där och glö. Och vem är du? Prata högre för fan! Åh nej, det är en av de där cirkusfjollorna. Gratis arbetskraft! Så jag ska se det se ut. Det ska vara 100 elefantbebisar som slåss tills det bara är en kvar. Han ska sedan krönas till Mr. Gay Snobel Sweden. Infiltrering komplett. Kom, blind, jag lyckades lura dem. Är du där? Perfekt, tyst som en mus. Åh, hurra! Perfekt, nu har jag alla 7 dvärgarna till min snöledsagostund. Kan jag hjälpa dig med något? Hallå? Ni kan vara helt lugna, vi är de handikapabla fjollorna. Precis lika bra som ni. Det finns inga jobb som vi inte klarar av. Ja, det är underbart, fast det är ju alltid en risk med svart arbetskraft. Avsluta vara rasistisk, Grave. Hur illa kan det gå? Wow, jag tappar balansen! Håll mig döden! Jag tar dig till! Släpp mig! Lunch! Vi har snart jobbat en timme och vi vet fortfarande inte vad de har för hemlig agenda med det här eventet. Det är lugnt, jag har tänkt ut en plan för att vi ska kunna få veta vad det egentliga syftet med det här eventet är. All right, dum, gå er som vi övade. Ja? Hej, kan ni snälla berätta vad som är det egentliga syftet med det här eventet? Det är enkelt, vi har tröttnat på att bli behandlade som piss, trots allt som vi har gjort för det här samhället. Aha, vad har ni gjort då? Vi har faktiskt räddat världen, lilla vän. Nähä? Jojomensan, rulla bandet. För att fatta hur de ska få ihop allt det här på en dag. Hallå i holken!
Här är rosorna som vi ska ha till mattenumret. Jag tänker att vi skriver en ekvation på varje blomblad och gömmer dem under varje säte. Jag tänker att direkt eftersom vi har haft multiplikationstafset så gör vi en Oprah och säger åt alla att kolla under stolarna och fy bubblan vad det kommer bli mys. All right, ha en törspenna och ett blomblad så sätter vi igång. Tjejer? Vilken fin blå färg. Mycket vacker. De verkar inte gilla dig alls. Är du verkligen del i gänget? Och de skojar bara. Vi älskar varandra. Det är faktiskt tack vare vår gemenskap som vi har lyckats rädda världen flera gånger. Snälla, vi behöver inte bråka. Vi är alla människor, mer eller mindre. Varför skulle du förlåta oss efter allt ont vi har gjort? Vi har ju nästan torterat alla dina vänner till döds. Äsch, det är bara några skrap, så de klarar sig allt. Tack Dexter, tack vare dig vet jag nu vad äkta kärlek är. Men jag och mina kändisdrömmar då? För att bli kändis på den här planeten så måste man ha ett Instagramkonto. Har du det? Tänker du skaffa ett? Jobbigt. Nej, precis. Så stick och bli kändis på någon annan himlakropp då. Okej, tack Dexter. Titta an. Dexters kärlek förvandlade trädet till en baby. Vi ska kalla honom Robert. Ja, eller Nils Stefan Nguyen. Åh, Jörgen. Jag önskar att du var lika manlig som Dexter. Jag med. Ja, men du hör ju själv. Jo, men det känns som att vi ligger i fas. Vad bra med ballonger, det blir roligt för barnen. Men Artis, vi kan inte ha några barn här. Vi ska ju köra full frontal nudity till hela föreställningen. Först tänkte jag köra bara vanlig stripping, men det kändes så 2004. Så lika bra var naken från start. Ja, det låter mer som du. Förlåt, men vad menar du med att stripping är 2004? Det är faktiskt en tidlös konstform, ska du veta. Ursäkta, men vad var grejen med dig? Vad menar du? Jag är ju Denise, strippan som kom för att kräva pengar. Ja, okej, okay, det är ingen som minns eller bryr sig om din storyline, honey. Så du kan lika gärna lämna serien på en gång. Du är så smart och rolig, Afrodite. Anyway, till mitt nummer så behöver vi 4 fiskespön och 5 lunistatyer. Nice try, lunis. Oh well, det var värt ett försök. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. Åh, vad inspirerande, Dexter. Ja, det här väcker verkligen minnen. Samma sätt som jag och min trasiga barndom har gjort i alla år. Och ni ska få veta... Husa kalv! Vad är det här för flamstrams som du har ställt till med, va? Tror du att du kan ta över världen bara för att du är lite sur på dina arma föräldrar? Dexter säger fy skäms! Någon måtta får det vara. Men Dexter, försök att förstå. De var verkligen fruktansvärda. Det här är slutdiskuterat, unga damen. Nu lägger du av med de här dumheterna omedelbums. Jag är mycket besviken på dig. Åh nej, vad har jag gjort? Förlåt mig, tjejer. Jag vet inte vad som flög i mig. Det är inte oss du ska säga förlåt till. Säg förlåt till Dexter. Han har varit så underbar och trott på dig hela tiden. Och så behandlar du honom så här. Snälla, förlåt mig, Dexter. Allt i livet. Ja. Som om han skulle förlåta dig efter allt du har gjort. Det förtjänar inte ens att vara i hans närvaro. Utan Dexter i den här världen så hade vi inte haft fred, kärlek eller handikappsparkering. Jag förtjänar inte att förlåtas. Jag förlåter dig. Det är inte möjligt. Hur kan ett drakhuvud vara så storsint? Är du säker på att det är en så himla bra idé? Ifrågasätt inte Dexter, kvinna. Det är okej, Jörgen. Usakao är bara svagsinnad, hon vet inte bättre. Se så, Usakao, innan jag ångrar mig. Tack, Dexter. Jag lovar aldrig mer vara en skitunge. Vänta lite, så där minns inte jag att det gick till. Jag kommer inte ihåg att det var Dexter som... Men hur ska vi få plats med min scenpool, har ni tänkt? Jag har faktiskt sålt min egen njurbräck för att ha råd med den. Ursäkta mig, jag är lite förvirrad här. Ni säger att ni ska ha den här festivalen för att ni har gjort så mycket för världen. Men när ni beskriver det så är det ju snarare den här draken som har gjort allting. Så varför ska ni firas?
Ett mongo, vad rart. Jag förstår inte frågan. De är ju hårdare att knäcka än en pekannöt. Inte ett ord alltså, iskallt. Du vill att vi ska göra vad? Oh, men snälla flickor, så svårt är det väl inte att förstå. När jag bryter strömmen så går ni och samlar upp barnen i publiken och tar dem ut till lastkajen. Där kommer det stå en skåpbil med godis. Sätt in dem där och lås dörren. Jag trodde vi var här för att dansa. Får vi ens betalt för det här? Ännu bättre, ni får varsin exklusiv orange badrumsmatta. Jätta, du är ett klubb, drar tjejer. Nu öppnar vi entrén. Ska du verkligen ha på dig det där, älskling? Hallå, är ni två ihop eller något? Nej, jag är single. Ja, det är, vi har ett problem med det, snorunge, eller vadå? Har ni några råd för hur man kommer ut till sin familj? Jag frågar för en kompis. Mina päron lämnade mig på ett nunnekloster när jag var bebis, så de känner jag inte. Och mina nyfunna föräldrar är ett lesbiskt couple, så de har nog inga invändningar. Min morsa blir mördad i en swimmingpool av en av mina kompisar. Och pappa är en obehaglig Negasus cosplayer, så han har jag blockerat på Facebook. Fan vad vissa har tur. När som helst började välja in folk. Var är de med Whitney? Oh my god, nu händer det, jag får stånd. Nu vänder det, brudar. Vad vill hon egentligen? Kanske fler historier om hur vi räddat världen? Ah, såklart! Var det värt det, Sailor Moon? Var det värt att offra allt och alla för din karriär i Litauen? Var det värt det, frågar jag? Det är inte över än. Du behöver inte längre oroa dig för din karriär, Usakan. För jag är inte längre Dexter, utan Sailor Dexter. Sailor Dexter? Wait, what? Jag har runt om tid, Usakan. Jag måste ta mig till kärnan av djävulen och förstöra honom inifrån. Jag vet att med hela min livskraft som insats så kommer jag klara det. Menar du att? Det är inte ett val, Usakan. Det är mitt öde. Nej, Dexter, du får inte. Jag vägrar! Dexter säger, varsågod världen. Jag kunde bli en litauisk supermodell, men jag valde att rädda världen istället. Nog med mind games, era töntar! Vi vet nog att ni har kallat till det här mötet för att starta en häxjakt och förstöra för Circus Bifos onda planer! Erkänn! Jag har läst något sånt här. De försöker pressa oss till högre löner för att de inte ska skvalla för facket att vi har svartjobbare. Sånt här beteende från The Help kan inte tolereras. Let's kill them. Finnande väduren! Och attackera vår publik! Vilken publik? What the? Det är ju inte... En enda jävel här! Inga barn? Fortfarande ingen. De kommer nog snart. Man kan showen börja för 3 timmar sedan. Get with the program. Jag förstår inte varför ingen kom. Jag delade på alla mina sociala medier. Kanske var det som var problemet. Jag sa ju att vi inte kunde ta 3000 för en biljett. Hade vi tagit 1 och 5 hade det varit fullsatt nu! Om vi inte har sålt några biljetter har vi inte fått några intäkter. Betyder det att... Ja, säg hej då till din andra njure, Usakal. Jag ringer organkillen på måndag. Måndag morgon, kan vi glömma det är
alla ljus går till ni ljusnar. Describe your perfect date. It's a tough one. I'd have to say April 25th, because it's not too hot, not too cold. All you need is a light jacket.